God morgon på er, god morgon och välkommen till ny vecka. Vi är i Östersund på en camping som heter, eller det är kedjan First Camp, men det är First Camp Östersund Frösön tror jag det heter. Vi hade lite små problem när vi skulle checka in, lite minor, lite där problem. Men det löste sig jättefint. Efter en stund kan man väl säga. De hjälpte oss med incheckningen på rätt sätt och vi fick en fin kompensation för att det blev väldigt krångligt och så. Men det sköttes jättesnyggt, de var jättetrevliga service-minded, så bra cred till dem. Och det är väldigt trevlig camping. Det är grönt och fint här och trevlig utsikt. Just nu är det tråkigt väder. Det regnar, så jag tänkte att jag skulle starta ute, men det regnar så att det får bli inne. Men jag kan visa lite snabbt i alla fall så ni får se. Ska vi se. Där ser man nog kanske lite i alla fall, tror jag. Inte jättemycket, men lite. Men som sagt, det regnar så att... Oj, klirr. Det regnar så att det blir inte så mycket mer. Men som sagt, det är en ny vecka och vi får väl se vad som händer. Vi kommer väl kanske utforska lite här kanske. Köra lite drönare. Och sen när vi känner oss färdiga här så åker vi mot Åre för att vara där en natt eller två och fixa avmaskningen för Charlie. Och sen så blir det, Norge i någon tanken. Så vi får väl se vad som händer. Men vi ses senare. Hej. Premiäråket. Vi får se hur det här går. Charlie, nu, app. Det här går inte, han sitter som timon, det går inte, jag måste ha hjälp. Jag tror vi köpte den stora korgen. Faktiskt. Ja. Det går bra, men vi måste cykla sidleds. Eller, heter det så? Sida vid sida. Sida vid sida, ja. Han piper. Han är så mammig. Ja, han vill vara nära mig. Är det rakt fram? Jag vet inte. Vi testar eller? Ja. Eller? Ja. Nu är vi framme på ICA. Vi hittade fram till supermarket. Vi chansade lite hit och lite dit och sen fick vi ta fram GPSen och då visade sig att vi var bara typ runt hörnet om ICA. Så att vi hittade fram till slut. Och det gick jättebra, Charlie, eller hur? Ja. Ja. Det gick jättebra i korgen. Ja, ja, lille fisen. Ja, det gick så bra så. Ja, han var så himla duktig. Han pep lite i början för att han ville till Annie. Och sen så verkade det som att han ville att vi skulle cykla först. För då, eller det gick bättre när han och jag cyklade först. Då var han tyst sen, så att jag vet inte, det var en kombo av att han ville till henne och... att han vet att vi skulle vara först. Men han löste det så himla fint. Himla duktig. Ja. Men nu väntar vi in Annie. Och så är det min tur sen att gå på toa, hör på så här, men gå in på ICA med henne och handla lite. Och där står de cyklarna och väntar på oss. Det är jäkligt stor korg han har, så den ser jäkligt klumpig ut, men den var jävligt check. 5 av 5. Now look at this. Mm. Vi har kommit fram till Åre. Väldigt fint här, som alltid. Väldigt fint. Vi har lite kvällsmat just nu. Ja, that's it. Ja, det är inte så mina så. Men jävligt fint i Åre. Ja, vi får filma mer imorgon. Väldigt vackert inne i Åre. Speciellt city med allt, med liksom miljön och allt det. Hela omgivningen. Det luktar tydligen inte bra här inne, sägs det. Nej. Vi försöker lösa mysteriet. Vet inte hur vi ska lösa det än, men vi kommer med lösning. God
morgon. God morgon, god morgon. Från ett väldigt blåsigt Åre. Men det är fint. Ja, ut och gå med Charlie en liten stund. Sen ska vi in och avmaska Charlie för andra gången på 2 dagar. Det blev lite mer än vad vi hade tänkt, men vi måste göra det om vi ska in till Norge sen, vilket är våran plan till helgen. Tänkte stanna här några dagar så att vi kan tvätta och allting, men ja. Vi får se hur det löser med allt. Vi ska åka runt lite i Åre sen och titta lite hur det ser ut här. Idag är det fint väder, det var det inte igår, så att det är lite roligare att gå idag. Det regnar som bara det. Ja. Jag vet inte om man ser utsikten, men... Men det är väldigt fint här. Ska vi flytta hit? Det har varit mysigt. Det var väldigt fint och mysigt när vi gjorde det. Känns som att det är bäst av 2 världar. Den här utsikten hade jag gärna kunnat vakna upp till varje dag. Det var mycket för hav, men jag hade kunnat ge upp hav för det här. Det här är väldigt vackert här. Faktiskt. Ja. Väldigt fint. Det är supper. Jaha, jag trodde du skulle filma utsikten. Nej. Ja. Vad har vi berättat? Vi är på torget, Åre torg. Vi ser... Charlie, vad gör du? Vi ser Zapper och igen och APO. Vad heter den igen? Asian Post Office, tror jag. Asian Post Office. Det finns ju i Stockholm också. Det är väl allt i riktigt Stockholm. God mat. Jag hade önskat att vi kunde stanna på antingen Zapper eller APO, men... Det blir max, nej. Nej. Fan, nu får vi sluta med snabbmat här. Ja, men det är väldigt trevligt här på torget i alla fall. Det är väldigt mysigt och så har den här utsikten. Det har jag sett flera gånger nu, men det är fan otroligt det här. Det är verkligen wow. Jag är så jävla nöjd för jag fick igång tvn. En hel månad så har jag sökt på fel saker i tvn. Jag sökte på satellit, men det var tydligen digital tv. Så nu äntligen. Nu ska vi sätta oss och äta lite. Hon löste det. Ja, det löste fan jag. Kolla här, älskling. Vad är det? Jag ska försöka odla en egen sallad. Kommer inte den dö där? Vi får se. Ja, spännande. God morgon. Eller god förmiddag kanske mer. Ja, lite mer god förmiddag kanske. Vi är nu... vid Åre chokladfabrik. Vi ska ta en liten kik. Och sen... Daniels request. Anders. Sötsuget som han har. Det var Anders request. Nej då. Och sen är detta gjort så att vi kan backa lite. För vi ska nog filma allting också kanske. Tänker jag. Men när detta är gjort så ska vi säga... Nu ser man ju inte kanske allt va? Men där uppe ser man skylten. Men när detta är så ska vi in sen till byn. Kika lite. Och sen efter det så beger vi oss mot Norge. Norge. Trondheim. Till Trondheim. Jag ska bara visa lite hur det ser ut här. Vi gick in med en gång och tänkte att vi får nästan filma inne för det är jävligt mysigt. Massa gott. Hallå. Fan vad gott.
kokos. Men gud, kolla apelsin. De har ju allt apelsin i kokos. Åh, det här blir jobbigt. Det här blir jobbigt. Klerat. Massa gott att vi köpt. Kolla. Ska du visa vad du har köpt? Kolla vilken fin påse vi fick med oss. Jag har köpt då... Nu ska vi se. Jag har köpt en sådan. Vad heter det? Bräck. Ja, polkabräck. Och sen en vegansk fudge. Och sen en sån här till mamma. Det är rabarbermust med en sån här, vet du, en ordechoklad med saltkaramell och mörk choklad. Och sen var de så himla gulliga och skickade med en sån här rackare också. Jordgubbsbräck. Skita i det här. Supergulligt. Vi är på väg till Sveriges största vattenfall. Som, ja, eller? Ja. Sveriges största stor vattenfall. Stor largest waterfall, så det borde vara största. Och det heter Tenneforsen, tror jag. Ja, Tennefors, ja. Tror jag. Tenneforsen, ja. Bra koll vi har, men Tenneforsen tror jag det var. Mm. Kolla upp det. Ja. Lite. Jag har nog sagt Tennforsen, tror jag. Eller någonting sånt, men det är ju Tennforsen. Så ja, det blev en liten korrektion där. Men det var riktigt coolt. Riktigt fräckt att se. Och nu ska vi gå runt den lilla slingan som är. Så jag tror vi kommer komma ner till ja, vad säger man? Inte man, typ marknivå. Eller ja, inte marknivå, men ner till nere vid vattenfallet, menar jag. Så får vi se lite hur det ser ut där. Så vi tar en kik där. Vi har precis lämnat Tennforsen och är på väg till Norge. Med slutdestination Trondheim. Och det skulle ta 2 timmar ungefär dit. Så nu är vi äntligen på väg. Vi ska... jag var inte beredd på att det var min tur nu. Jag ser liksom inte här, jag har ingen döda vinkel här liksom. Ja, vi kommer behöva stanna också typ Storlien, tror jag. Lite innan gränsen. Kolla så att vi inte har med oss något olagligt eller så. Smuggling eller så. Nej, jag skojar bara. Vi ses där sen. Döda vinkeln, hej. Vi är vid tullen och jag kan erkänna att jag är faktiskt lite nervös. Vi har aldrig rest in i Norge med Charlie innan. Så att vi ska gå in och kolla om det är någonting vi behöver fylla i eller någonting. Vad roligt, allt... Ja, förlåt. Nej, det är ingen fara. Allt refereras till Svinesund i Strömstad. Nej. Alltså, inte att vi ska åka dit, men man måste ringa i så fall. Börja bra. Man behöver kanske inte, man kanske... Det är nog bara att tuta igenom och köra, men vi, du vet, vi gör rätt för oss. Ja. Jag ringer till Norge. Gör det. Vi får vända om. Nej. Nej, jag skojar bara. Det var bara att rulla in i landet. Nej, men det var ingen fara alls. Kul att jag trodde att man KGH, att det var det som gällde, men det är tullen. Jag pratade med svensk, jag hade inte räknat, men det är klart att man gör det. Skitsamma. Han sa att det var inget problem, det är bara att rulla in. Vi behöver inte göra någonting. Fan vad onödigt. Ja. Vi stressade upp i onödan. Ja. Mitt toalettbesök var helt i onödan. Nej. Nej, men det var lugna puckar. Ja, då kör vi. Ja.
befinner oss då i Trondheim nå, og vi har nyss kommit då, så vi må gå på lite tur här och jag må ha lite kvittlunch, men jag kan inte finna den, så vi må checka efter den då. Så nu går vi på brua här och den går över till city, till centrum. Så där är en liten uppdatering från Norge, Trondheim, Daniel out. Vi har gjort ett litet stopp här. Ingen aning om vart vi är, men vi är på väg till Gällö i alla fall. Och vi tänkte äta lite mat här på det här stället, men de släpper inte in oss. Så det fick bli knäckemacka. Stabil kvällsmat. Mm. Fan vad dyrt nu har du Norge. Ja. Vi vet inte hur många trängselskatter vi har kört igenom nu. Det är kameror, seriöst. Var 50 meter typ. Ja, vi, så att, vi har kört i... Kan vi ha kört i... Vi stoppade ju i Trondheim och var där en någon timme eller så, eller två. Men bortsett från det så har vi väl kanske kört i 3 timmar, 4. Mm. Och vi har redan uppe i ett par 300 redan i trängselskatt. Det är hemskt. Om det stämmer. Mm. Hur fan kan ni leva här? Det är ju så dyrt. Hur kan ni bo här? Men det är väldigt fint. Ja, det är väldigt, väldigt fint. Väldigt fint. Det är väldigt mysigt det där. Men dyrt. Det är ju ändå trots allt... Trots allt lördag. Ja, det är snacks. Snacks på lånet. Jag sitter här med mina veganska... Fudge, ja precis. Handgjorda fudgesar från Årefabriken. Ljus vegan fudge. Kolla vad vacker, på tal om något helt annat. Det blev september igen. Tyvärr. Eller mer november. Och vi är inne i juni. Och ifrån, vi gick från typ från juniväder, delvis i alla fall. Eller juniklimat till septemberklimat. Det är verkligen dött överallt här. Och detta hände på, vad kan det vara, 30 minuter? Ja. God morgon, god morgon. Jag vill bara snabbt lägga in med att vi har frikampat en natt i naturen. I skogen här. Och nu ska vi bara göra ordning, packa ihop och dra vidare till Gällö där det ska vara väldigt vackert här i Norge. Men innan dess så ska vi köra lite drönare, skicka upp den och få lite trevliga vyer här. Trevliga bilder och film och alltihopa, så vi får se vad vi kan koka ihop. Så vi ses senare. Hej! Daniel älskar kyrkor. Varenda gång vi åker förbi en kyrka så måste han stanna och kolla på den. Thank you.
ingen aning vart vi är. Men jävlar vad vackert. Vi har typ 15 minuter kvar tills vi är framme. Ja, så går det. Så. Nu står vi här. Jukka ser vi igen. Nej, jag ska bara. Nu står vi här i Norge, nära Oslo. Minns inte vad det heter där vi är, men det är väl bara någon timme borta från Oslo kanske. Ja. Och ja. Vi har spenderat helgen i Norge. Och trängselskatt. Ja, det är kameror överallt. Så om man ska åka hit så får man vara beredd på att det kostar mer än vad man har tänkt sig att det ska kosta. Men ja, nästa vecka så kommer vi att åka vidare till Sverige igen. Vi saknar hemmet, hemlandet. Det blir väl lite blandning norr i Sverige, men det blir ju hemåt till Sverige. Ja. Så vi kommer ner vid Strömsa typ. Ja. Det gör vi. Men tack för att ni har tittat den här veckan. Vi ses nästa vecka. Hej!